Välkommen till veckans avsnitt av Bli en bättre golfare med mig Max Persson här på mspgolf.se Denna vecka är jag helt utan gäst utan sitter här ensam och funderar över en fantastisk vår som vi har haft i podcasten Bli en bättre golfare. Den nivå av gäster som har varit den här våren är helt fantastisk och det är också anledningen till varför jag skapade podden en gång i tiden. För att ta de här enormt duktiga tränarna, spelarna, aktiva inom golfen på något sätt och dela med mig av deras kunskaper till er, men naturligtvis också ur en liten självisk synpunkt ge mig en möjlighet att Ja, intervjua och ställa mina frågor och tillsammans hjälpas åt att lära oss mer om den här underbara sporten. En som är faktiskt inte stark utan tillsammans kan vi verkligen ha olika erfarenheter, ha olika kunskaper därigenom ge oss själva de bästa förutsättningarna att verkligen lyckas, verkligen utvecklas som golfare. Så Jag tyckte det här var ett jättebra tillfälle att verkligen ta tillfället i akt för att titta tillbaka lite grann på mina favoritdelar av varje avsnitt eller några av avsnitten ska jag nog säga och helt enkelt bara lyfta fram alla fantastiska gäster som vi har haft under våren. Samtidigt pågår arbetet med att hitta fler gäster. Vi har några intervjuer planerade för en ganska snar framtid men även naturligtvis titta på möjligheten hur podden kan göras ännu lite bättre. Jag har några härliga nyheter på gång där ganska snart är min förhoppning i alla fall. Men återigen innan vi gör någonting annat vill jag bara tacka så mycket för att du lyssnar. Tack så mycket för att du hänger med mig varje vecka och om jag kan be dig om någonting bara för att hjälpa podden att växa lite grann skulle det betyda jättemycket för mig om du kan Prenumerera på podden där du lyssnar om du dessutom kan lämna en recension I den tjänsten som du använder skulle det hjälpa mig extremt mycket. Med det sagt låt oss snacka lite grann om gästerna och mina favoritdelar av en helt fantastisk vårsäsong 2020. Vårsäsongen 2020 startade faktiskt till och med i november 2019 för mig och podden blir en bättre golfare. Det var då jag startade mina absolut första intervjuer och ärligt talat är det en speciell grej att ha en diskussion och spela in den med andra människor? Alltså att få det att flyta på ett bra sätt, att hitta ett bra skönt snack i samtalet med den lilla fördröjningen som Skype ger och allt vad det nu är. Det är en utmaning och jag tror ni säkert har hört det på mig under alla kommande avsnitt därifrån den mitten av november 2019. Att även min roll har utvecklats lite grann och det är alltid intressant från avsnitt till avsnitt känner jag. Att jag lär mig en väldig massa. En av mina favorit poddar under hösten var med Emil Rosberg. Att snacka om hans erfarenheter både som long driver men även hur han sen kan hjälpa vanliga golfare och hobbygolfare att helt enkelt. Mm, nå, förstå vad som är viktigt att våga ta i. Det har hjälpt mig extremt mycket. Jag använder Emil citat väldigt ofta under mina lektioner, under mina gruppträningar och framförallt under mina juniorträningar. Där den här tanken på att våga ta i verkligen är kraftfull. Men under november månad hade jag ju dessutom William Monier från Bråviken med oss. Eller med mig, som dessutom kom tillbaka nu under våren. Och det, det jag framförallt tyckte var underbart att lyssna på William var hur bred verksamheten var, hur mycket han arbetar med allt från nya golfare till elitsatsande juniorer. Och dessutom i allt det en extremt stor träningsvilja, vilket är det är, en, det är en tuff uppgift, men när man lyckas är verkligen belöningarna hur höga som helst. Och jag har lärt känna William ännu mer sedan dess och det är fantastiskt det arbetet han och de gör på Bråvikens Golfklubb. Och det är någonting jag verkligen vill lyfta fram. Så Emil och William, alltså två riktigt, riktigt bra poddar. Vi ska heller inte glömma bort Robin Eriksson, som var den första gästen faktiskt i i podden under, under 2000, eller ja, första gästen någonsin i podden. Det var väldigt, väldigt kul och Robin hoppade på som Svensk Golffysexpert. En, en titel som jag sen kunde ta över för 20, det här året 2020. Vilket kändes jättekul att prata med Robin om hans upplevelser, Och hans syn på golfen och fysträningen för golfen. Någonting som jag tror du kanske ser genom hela att eh, det finns många olika synsätt på samma sak. och det är ju en del av vad jag vill lyfta fram med att bli en bättre golf För att det finns inget rätt eller fel utan det finns en massa olika sätt att göra allting på. Jag tror hela tiden att golfvärlden, precis som resten av världen med oss människor, är väldigt grå. Alltså den är inte svart eller vit. Det kommer bero på, som jag tycker om att säga, och det märks verkligen även i våra intervjuer. Går vi vidare 2019 så hade vi även... Chris Månsson är från Kinexit. Vi hade Erik Tälman från Autobound som snackar både Chris naturligtvis, snackar om Kinexit och eh, från för golfer, någonting du vet att jag brinner väldigt mycket för. Erik från Autobound snackade allt om golfbollar, vilket alltid är nördigt och härligt och ett ämne som jag lovar att vi ska djupdyka lite mer i alldeles, alldeles snart. Det kan du vara säker på. Men däremellan hade vi faktiskt den mest populära, det mest populära avsnittet av podden än så länge När Back On T. Alltså Petra och Micke ifrån Back On T hoppade på och vi diskuterade Vision 54 och den mentala aspekten för prestation på golfbanan. Jag blir lite extra glad och jag tycker alla avsnitt vi har gjort har varit väldigt speciella och det är, vi, vi verkligen djupdyker på olika saker. Och Det är det som är så häftigt. Men jag blir lite extra glad av att den delen som många av oss faktiskt behöver mest hjälp med är också det som syns i podden. Alltså, jag tror att många golfare där ute, många av er som lyssnar, skulle få absolut mest hjälp och mest utveckling av golfspel om ni faktiskt tar hand om den mentala aspekten ännu mer. Och där vet vi att idag att Vision 54 är helt fantastiskt. Micke och Petra är också de som har fått mig att börja utbilda mig och fortsätta utbilda mig inom just Vision 54 och äntligen ta det steget, vilket är helt fantastiskt roligt! Och någonting som jag verkligen ser fram emot att fortsätta med och även ta vidare till er! Back on tee cappade vi av året, så att säga, 2019 och tog oss in i 2020-talet ordentligt. Och det var väldigt intressant start även där när Kent Stridsberg från Dormi hoppade på två avsnitt i rad. Dels ett för att snacka custom fitting generellt och sen kanske det är ännu mer populärt när vi snackar om årets nyheter eftersom bara en vecka efter det att vi hade pratat första gången så var mässan i Orlando över och vi var tvungna att snacka ännu mer nyheter. Det var väldigt, väldigt intressant. Och Kent och jag har haft en hel del intressanta diskussioner innan dess och efter det och det är faktiskt väldigt kul att höra hans tankar kring hur vi anpassar klubbor och så vidare. Custom fittings är ju trots allt en sån där grej som Senast igår pratade jag med en spelare om det. Att jag har aldrig träffat en spelare som har genomfört en custom fitting som skulle, inte skulle rekommendera det till någon annan. Men jag har träffat många spelare som faktiskt aldrig har gjort en som tror att det inte kommer att vara en så stor skillnad som det faktiskt är. Det tycker jag är lite talande för det här med custom fittings oavsett vart eller med vem du gör dem. Får du en bra custom fitting så lovar jag att det är skillnad på klubborna. Jag tror du kan lyssna på Kent här i nästan två timmar och höra hans syn på det. Jag tror du kan börja förstå då exakt hur viktigt och hur stort det här är. Och efter Kent var det liksom som att trampa gasen i botten lite grann med gäster som verkligen Ja, jag har lärt mig så mycket av honom, Lite själviskt att erkänna, men bara att jag har fått sitta där och diskutera med en tränare som Hans Larsson, som har varit ansvarig för elitutvecklingen på RIG i Helsingborg, men också tränat naturligtvis Madde Sagström och Robban Karlsson. Är ju, det har hjälpt mig extremt mycket och fått mig att utveckla mig. Men även feedbacken jag har fått ifrån lyssnare på överallt i hela landet. är helt fantastiskt på Hans, eh, Hans podd. Och har du inte hört det avsnittet redan så rekommenderar jag att du lyssnar på det. För det finns så mycket god kunskap och så mycket bra information i det avsnittet. Självklart det gäller, gäller det här alla avsnitt. Ärligt talat. Jag, jag kanske är lite färgad. Men ska vi vara helt ärliga. Har du inte lyssnat på avsnitten jag nämner. Gör det. Du kommer inte ångra dig. Jag lovar dig att du kommer lära dig saker som kommer hjälpa dig att bli en bättre golfare. Så enkelt är det bara. Efter Hans var det dags för Jonas Jonasson. Bara, eller faktiskt samma vecka som jag hade möjligheten och förmånen att träffa Jonas på Teaching Summit i Halmstad där han tillsammans med Niklas Eriksson, en senare gäst i podden, föreläste om vanliga fysiska problem för den vanliga golfaren där ute. Och det var väldigt intressant att både för det första har möjligheten att prata med Jonas inför och sen naturligtvis också lyssna på hans föredrag, vilket var helt fantastiskt. Och återigen tror jag understryker den här synen på vikten av den fysiska aspekten för en golfare. Men även att det finns väldigt många olika sätt att ta sig an det här och även naturligtvis tackla den här delen av golfen. Många gånger upplever jag att vi kanske snöar in oss på när det gäller fysträning, att det finns bara ett sätt. Och faktum är att det finns lika många sätt att ta hand om din kropp, skulle jag säga, som det finns golffilosofier där ute, eller det finns i alla fall lika många filosofier om att ta hand om kroppen som det finns golffilosofier, vilket jag tyckte Jonas gjorde väldigt tydligt på ett väldigt intressant sätt också. Fortsätter vi tränarvärlden så hade vi ju gäster dessutom som Niklas Eriksson från A6, Fredrik Lindblom, golfproffs och närspelsinstruktör, Henrik Svärd från Korskrona, Mikael Detterberg, Imstedt från Öjared, Oskar Armlund från Danmark, eller ja, snarare från Köpenhamns golfklubb. Och naturligtvis kom också Mikael och Tim tillbaka och snackade lite impact spray. Det har varit en helt extremt underbar vår med podden, ärligt talat. Tar vi Niklas, bara hans erfarenheter, hans kunskap är Grymma och jag menar någon som föreläser för andra golftränare säger en hel del om din kunskap och den... Eh, det du vill dela med dig av Så Har du inte lyssnat på avsnittet med Niklas som golfare, gör det! Du skyller dig själv det! Det är kort och gott så jäkla bra! Samma sak med Fredrik Lindblom, en fantastisk människa som jag sen jag pratade med honom första gången i mars 2020 dessutom har fått med förmånen att lära känna ännu mer, spela lite golf med, ta en lektion utav och en hel del annat. Om du inte har hört Fredriks story men också hans filosofi när det gäller närspel rekommenderar jag dig verkligen att lyssna på det. Går vi vidare hade vi Henrik Svärd. Henrik som är föreläsare för landslaget när det gäller träningsupplägg och träningsresultat, hur vi faktiskt ser till att vi får resultat av våran träning och det är ju någonting... Du kanske vet lika väl som jag, men det är någonting alla golfare kan bli mycket bättre på. Jag tyckte det var så intressant att höra Henriks erfarenheter, och Henriks kunskap i ämnet som är så viktigt för att verkligen se till att vi kan göra en skillnad av våran träning och veta om att när vi är på golfbanan, då gör vi verkligen någonting för att bli bättre. Vilket personligen jag upplever många gånger som att vi behöver bli bättre på som golfare, inte bara slå bollar utan faktiskt träna för att bli bättre. Och egentligen att fortsätta på samma spår så kom Micke Detteberg Imstedt in och Mickey som tränar också en del av landslaget men dessutom är verksam på Öjared, tog egentligen den diskussionen vidare genom att börja på om det. Det många av oss funderar över, hur vet jag verkligen vad det är jag ska träna på? Jag menar... En del är ju naturligtvis att veta att träning ger resultat och sen är en annan viktig del givetvis också att vi ska veta att okej okay, det här är det jag ska träna på och inte bara att det här är vad jag tror att jag ska träna på. Vi hade en intressant diskussion jag och Micke om det här som jag tyckte öppnade ögonen för mig och faktum är att jag har lånat en hel del av hans kunskaper för att helt enkelt hjälpa mina spelare att bli ännu bättre och hjälpa dem att svara på frågorna vad det är vi verkligen behöver träna på. Så ännu ett avsnitt som har du inte hört det rekommenderar det verkligen varmt. Därefter hade vi Oskar Armlund som gäst. Oskar som jobbar som golftränare i Köpenhamn och kommer ifrån Stack Tilt-världen. Gjorde en intressant djupdykning i det här svingsystemet tillsammans med mig. Jag lärde mig extremt mycket om golfteknik och naturligtvis också Stack Tilts filosofi när det kommer till hur vi ska svinga en golfklubba. Och jag vet att Stack Tilt många gånger kan vara en liten känslig punkt som vi pratar om i podden till och med. men... Oavsett om du är ett fan av det eller inte, jag rekommenderar jag verkligen att lyssna på Oskar som gör ett jättebra jobb och förklara hela ståndpunkten för Tid men även deras filosofi när det gäller hur de ser golfsvingen och hur de sedan arbetar för att hjälpa golfare att utvecklas. Det är ett helt fantastiskt avsnitt som verkligen fick mig att tänka efter men också bättre förstå en, en, helt, en annorlunda värld mot den jag själv rör mig i när det gäller hur jag lär ut och ser på en golfsving. För att avsluta, de två senaste avsnitten har varit lite extra fantastiska, tycker jag. Robert Karlsson för två veckor sedan, Madelene Sagström förra veckan och börjar vi med Robban, så bara, att, in, bara intressant att höra hans historia när man har spelat proffsgolf för över 30 år. Och självklart, jag har fått mycket feedback kring det. Det var många av er som gillade alla stories från Ryder Cup och jag kan bara hålla med om det. Det är ju verkligen något speciellt. Och jag tycker att Robban på något väldigt fint sätt fick Kapslade in, kan jag säga, känslan som var Ryder Cup, eller som är Ryder Cup. Både för spelare naturligtvis, som jag inte kan sätta fingret på. Men däremot det som är, eh, vad ska vi kalla det, det som är den där spirit of the game lite grann. Det som så många golfare uppskattar. Det som så många golfare som tittar uppskattar. Och det är häftigt att höra att så även uppfattas av många av våra golfproffs där ute när de själva är med och spelar, eller ser det själva, eller som Robert också har varit, är vicekapten i allt det. Intressanta stories från Ryder Cup, det är sånt jag aldrig kan få för mycket av, och det var hur intressant som helst, men också viktiga lärdomar av, ifrån de här 30 åren som proffs. Jag menar, har du hängt med så länge så har du lärt en hel del, och jag tror att vi som golfare kan lära oss jättemycket av dem som verkligen kan den här sporten. Hur nördiga eller onödiga vi än får vara så tror jag det är en viktig aspekt att verkligen Respektera och förstå hur stor del den här verkligen kan spela. Så att podden med Robert... Underbar, rekommenderar den verkligen. Samma sak, Madde Sagström hoppade på och delade med, delade med sig av en, Hennes karriär, hennes funderingar, hennes utveckling som golfspelare och den har ju varit helt fantastisk. Vår senaste här på LPGA-touren... Mm, väldigt analytisk skulle jag vilja säga. Det var väldigt intressant att prata med henne om hennes egna sätt att både se sig själv men även sin golf. Och Hon delade med, delade med sig av en massa intressant information som jag inte riktigt räknade med när vi började. Och det är alltid intressant att träffa spelare och prata med spelare som verkligen har den här jätteanalytiska förmågan. Och... Jag tror att har du inte lyssnat... Jag vill till och med inte spoila allt för mycket men... Vi kommer in på en fråga för Madde som visar sig vara väldigt viktig för henne. Men som jag kan också se att... Spelar du golf på vilken nivå du än är. Är det här en fråga som även du behöver ta tag i. Alltså att kunna... Veta om varför vi spelar golf och därför också komma till att kunna kanske... Se den roliga i golfen och därigenom också komma åt en utveckling av våran golf. Det tror jag är jätteviktigt men för att... Jag tycker det är en så intressant diskussion och Madde delar med sig på ett så bra sätt så jag vill inte gå in på det allt för mycket utan har du inte lyssnat på podden med Madde, gör det. Jag lovar dig, precis som alla andra avsnitt, du kommer inte ångra dig. Du kommer göra dig till en bättre golfare. Det är roligt att titta tillbaka på ett sånt här sätt och det är intressant för mig att tänka efter vad, vad det är för gäster vi har haft vad jag har lärt mig av dem. För jag har som sagt verkligen lärt mig av var och en av våra gäster. Jag tror att du säkert har gjort samma sak. Titeln på podden är ju trots allt att bli en bättre golfare. och den Anledningen är ganska enkel. Jag vill hjälpa alla där ute att bli en bättre golfare. Det går så mycket till det att jag är säker på att varje avsnitt kan vi lära oss en massa nya saker om vi bara är öppna för det. Vissa av oss kanske är mer intresserade av det tekniska, andra av det fysiska, någon annan av det mentala och en tredje kanske mer av vad proffsen gör. och Jag tycker det är en härlig blandning vi har skapat under våren för podden. Jag ser fram emot att fortsätta det här i sommar, i höst, över vintern. Och allt vad det nu är. Det har varit en fantastiskt rolig resa än så länge. Jag ser fram emot att utveckla den framåt. Och som vanligt, är det så att du har något förslag på en gäst du skulle vilja ha med? Eller något tema du skulle vilja att vi täcker? Allt vad det nu är, hör jättegärna av dig på podcast.msbgolf.se Ännu en gång ett stort tack för att du lyssnade. Det betyder verkligen allt. Och det är trots allt för dig som lyssnare som jag gör det här. Så att, vill du hjälpa mig på msbgolf.se att nå ut med podden till fler golfare där ute där du, där du lyssnar, snälla prenumerera på podden. Och har du möjlighet, recensera gärna podden. För det hjälper mig. Båda delar hjälper mig extremt mycket i att öka vidden som vi når med podden. Så länge för jag tacka så mycket för att du har lyssnat den här gången. Och så hörs vi igen nästa vecka.